jädrar vet du. Här har vi fräcka bilar nu. Park here, and you can park right there. You can back in that one and then back in there. Yeah. Då börjar vi med dag 3 på SEMA. Och idag ska jag gå runt utomhus och ni har redan fått se lite bilar här nu. För nu idag kommer det bli åka av kan jag lova. Det kommer bli extremt mycket att titta på. Och vi ska titta inte bara på supersportbilar och grejer nu och pick-up. Utan vi ska titta på den här riktigt häftiga jänkare också. Så nu kör vi dag nummer 3. Ja, här har vi Liberty Walk-breddade bilar kan jag säga, på löpande band. Ja. En Polaris Bronco. Nej, de här pickupperna, så det är väldigt många av dem. Det här var ju en annorlunda tävling kan jag säga. Här kör man dit bort och vänder. Så snabbt det bara går. Och så ska man köra så fort det bara går tillbaka och så får man inte köra på konerna. Det var ju fräckt. Jag skummar över det här inne bara. Det är ju Lightning pickup, det var ju sån jag hade innan. Wow. Och så den här gröna remmen igen. Ja, så är det, så är det. Bara de spelar musik här också och då får man skynda sig därifrån. Wow, kolla in Z28. Wow. Det här var en frän Chevelle. Jädrar, vilka coola bilar här och vilken cool tävlingsform det var. Oj!
Gammal sliten patina, ny inredning och modern motor. Ja. Kan faktiskt inte filma varenda grej jag vill. Nej, de här pickupperna, alltså jag tycker ju det här är stålfränt. Jag kanske skulle bygga med en sån här och köra med. Frågan är bara, får jag köra med den hemma tror vi? Tveksamt va? Kolla in kolfibern. Jag vet man vem det är som städar hemma hos han. Ja, fruktansvärt häftig folie på den här bilen. Jag var ju tvungen att kolla, för man vet ju faktiskt aldrig. Åh, den var hårig. Jädrar. Kolla in det här då. Rapp. Frakt när man ligger på varvstopp. Ja, ett färgval som inte jag hade valt, men den sticker ut och det är nog den som är tanken. Ah, jädra vet du, jag kan inte vara i närheten när bilar racear. Jag måste gå ut och titta och göra det så hinner jag inte filma. Kolla in! Oh my god! Alltså på riktigt! Kolla in den här bilen! Här har vi ju F-150 igen i singel. Varför säljer de inte de här hemma? En Silverado. En annan grej som händer här nu är ju att hela Las Vegas byggs om för Formel 1. Och jag hörde det att varför de har tagit hit Formel 1, det är för att de behöver få hit mer pengar. Jag själv tycker att sen jag var här sist, har faktiskt hela Las Vegas blivit lite slitet och skruttigt. Kolla in den här då. Impala 61, bubbeltopp. Bara står här i sin skönhet. Det är ju säkert en Sniper Twin LS3. Så är det väl en 4L60 låda. Bör det ju vara. Och i den här jag skulle gå tillbaka och kolla. Titta. Galet med de här bilarna. Nu har vi en DeLorean. Med en Ferrari-motor i. Och så en pansarvagn.
Nu pratar vi 3,5 meter upp dit. De pratar om att han här är street legal, hör jag, i bakgrunden. Då ska jag nog ha en sån här hemma i borran. Herrejädrar! Det här är ju fräckt, de har tagit en Dodge Charger. Så har de lyckats lacka den görflammigt. Men inte det vi kollar på nu. Kolla en pickis! Wow! Och så jämte den. Åh, nu luktar det dåligt. Ja, är någonting jag märker här så rökar de bra, kan jag säga. Helsike vad de rökar här. Och här står de törstiga gubbarna och köper grogg. Och klockan är bara 9 på morgonen. En GT3 RS. Fin färg. Här står de 12 bilarna som sent igår kväll, som ni såg, körde ut här när mässan var stängd. Och här är det faktiskt SEMA Battle of the Builders 2024. Nu kör man upp bilen på lyften här nu och så blir bilen bedömd. Vi har Brian Dilly som är med sin 73a Ferrari Dino som är elkonverterad. Vi har Bruce med sin 1965a Aston Martin DB5. Det är Kenny Pfeiffer med sin 56a Porsche Speedster. Och det är Connor med sin 69a Datsun 200 Roadster. Och det är Jacob Moore med sin 62a Dodge. Och Noah Alexander med sin 1968 Dodge Charger. Sen är det Chris Clark med sin 32a Ford Roadster. Det är Tyler Adams med sin 67a Chevy C10. Chris Stafford, 57a Chevy 3100. Och så är det Tony med sin 59a Chrysler 300E. Rob Lindsay, 1949 Willys pickupen. Och Austin Phipps med sin 64 GMC C25. Där har ni bilarna som nu då tävlar om SEMA Battle of the Builders. Varje bil här nu tar man upp på scenen här. Här har vi Chipus, han har ju tagit hit 2 bilar. Det här är ju en ny Camaro 23a ZL1. Och här har vi en 69a Camaro. Bilen alltså.
guys, it's before noon. You guys are just going right out the gates. Unbelievable. Again, there's six championships. Get Junior, rip it. Hålla på och burna sådär. Miljöförstörare. Kolla. Jädrar. Han är riktigt cool med. Honda. Undrar vad detta är, jag har aldrig sett innan. Kan det vara en sån här international kanske? Perfekt, nu har jag gått ett varv snart. Inte ett märke jag har sett. International. Det var ju smart. Han har ju satt en spegel där så man ser vad det är i och det sitter ju en kummins där såklart. Ja jäklar vet du, den här var ju skitcool. Undrar vad man har för växellåda i en sån här. Nästan krypa under och kolla. Eller transmission. Kan det vara en Z5 kanske? Ja vad cool. Här har vi gatan full med pickisar. Den ena är högre än den andra. Och det är dubbelmontage, men kolla in här, vet du. Graverad mässing. Kan det vara det, tror jag. Alltså, här har de ju graverat i förbannelse, och det är ju görfräckt. Ja, den var helt galen. Jag tänkte att vi skulle gå längst bort här, för jag såg ett chassi igår. Och en Mustang, Dodge. Här har vi chassit, jag menar. Här ser man ju hur det ser ut. Och det är ju bara att skruva på karossen här sen, uppe på. Det är gött att få den här i backspegeln, då flyttar man sig.
DeLorean till. Här ser vi ju att de har, här ligger ju dubbelturbo Merca V8-9, så har de ju bara gjort en body swap på den här, och den här är ju stenhård. Och här har vi, den här Ford-ägaren har ju helt enkelt bytt ut sin Ford-motor mot en Nissan-motor. Det är klart han vill komma framåt. Jag har stått och kollat på den här Camaro 73 lite. Jag tycker faktiskt det är lite tråkigt att många av de här som har bilarna, de sätter inte upp någon information om dem. Det tycker jag är lite dåligt. Men nu kan man ju skeva rätt bra. Så därför det jag märkt är att det här är ju, kollar man på inredningen i den här, så är det alltså typ sjätte generationen från 2023. Så hela inredningen är en 2023. Sen är det, såg jag att det var ju Fyrlink. Jag får inte under kameran här. Det är Fyrlink. Och så har de ju som så många andra såklart lagt in LS. Och så sitter det ju en T56 transmission såg jag också. Nej, det hade underlättat. Det är jättemånga som inte har någon info om grejerna. Kolla in den här 69 Camaron. Herregud, vilket jobb. Det här var ju helt brutalt, som ni har hört mig säga tusen gånger. En Lambo. En Ferrari. En Callaway. Och så en Ford. Det här var ju en görsnygg 56a Ford F100. Godzilla kallas den för. Roadster chassiran. Eller på den. Så här ska det se ut under en bil. Det var den här pickisen vi var och tittade på häromkvällen. Den här bilen var här förra året också. Men ja, skitfräck. Ni såg Harvey B, det var han bygger de här breddningarna på Porscharna. Såg jag sönder dem, sprayburk och sen Mans Reglue. Men han är känd. En HD från 1928. En 64 C10.
kolla in den här Novan. Wow. Sa jag att jag skulle filma ut idag? Det ska jag vara bara. Jag är tvungen att gå in och uträtta ett behov. Herregud, vilken bil! Här har vi Ring Brothers Cuda 1970 års modell. Ja, vilket bygge! En cool GMC. Har vi en Ford F100? '66. Här står det snabba bilar kan jag säga. Kolfiber, kolfiber, kolfiber. Mer kolfiber. Kolla en Morris Commercial. Jädrar. Ja. Alltså det här var den coolaste Furyn jag har sett. Wow. Och där har vi en Rambler. Den här mörklan var fräck alltså. Och vilket skick den är. Den här var ju fräck också. Den är Coronet 68 tror jag det. Och sen en Supercharged Hellcrate motor. Jag ska helt enkelt lämna det här gigantiskt stora utomhusområdet nu. Och så ska jag förflytta mig till ett annat ställe. För där om 40 minuter så ska det bli burnout. Och burnouten kommer vara med såna här australiensiska superbilar med megakompressorer. Blir det åka av en stund där. Först ut är Liam från England. Oh.
fucking dog, bro. Nej, nu ska jag springa och göra lite annat än att springa runt och filma. Tack snälla för att ni kollade. Vi syns och hörs. Hej då!